Tack. Nu mina kissekatter ska jag presentera en kille. Han är Sveriges tyngsta komiker, inte bara i kilo räknat. Han är min bästa kompis från Hökarängen. Han är Sveriges svar på Matti Nykänen. Ge en stor applåd till Janne Westerlund! Jag tänkte jag skulle prata lite grann om Hökarängen, för jag bor i Hökarängen. Och har vi någon mer Hökarängsbor här ikväll? Southside, motherfuckers! Lite annat gensvar, jag tycker det är härligt. Och Hökarängens centrum är fantastiskt, för där har vi börjat med kombinationsbutiker. Man tar två succékoncept, kombinera dem så får man butiken nummer ett. Och det finns en butik på fullt allvar i Hökarängen som är kaffe- och cowboybutiken. Det är sant. Det är för alla oss cowboys i Hökarängen som gillar kaffe, va? Vi är många där. Och jag har varit inne i den här butiken. Det visar sig att butiken ägs av colombianer. Och jag har sagt det till killen att vem är ni försöker lura? Kolumbianska cowboys som säljer kaffe i Hökarängen. Så köpte jag 8 gram näskaffe och gick därifrån då. Men någonting annat som var kul. Jag tänkte så här, jag ska inte vara tjock 2 år i rad på tv. Så jag började löpträna och varit ute en gång. Det gick jävligt bra. Jag var ute och kuta, springer där, Fagersjöslingan. Då möter jag en man med turban, långt talibanskägg. Och hårt. Du vet, han springer där borta. Jag kommer springa det här. Jag tänker så här, shit. Han har ingen ryggsäck på sig. Jag tänker så här, fan, kan ju inte spränga sig här i skogen. Det skulle ju vara skitdumt. För det enda som skulle bli en liten rubrik i Söder om Söder lokalt. Det är bara, fetto exploderade. Bara, puff. Du vet. Och vi joggar mot varandra. Jag tänker så här, oh, det här är inte bra. Och jag kan tänka mig vad han tänkte. Han bara, och kolla, värsta feta rasisten. Ja, det är bra. Så kom vi upp och möter varandra precis. Då tittar han på mig och säger han så här. Ah, Peter Harrison har börjat träna. Respekt. Så jag sitter hemma och skriver de här fantastiska skämten som ni har fått höra. Sitter hemma och skriver och mysigt. Tittar jag ut genom fönstret. Går en jävla pundare utanför. Och vet, han raglar och bara sjunger. Och jag får dåligt samvete. För jag tänker så här, vad fan? Så jag öppnar fönstret och säger, brorsan, kom in. Du skämmer ut dig. För alltså, han har ju gått ner sig riktigt tungt i heroin nu. Och jag blir så jävla trött. Jag blir förbannad. Så jag har sagt det till honom att det får fan räcka nu. Och så gav han en örfil för han skulle fatta. Och att slåss med en heroinist, det är intressant. Allting tar sån jävla lång tid. Du vet, han bara så... Ah. Och sen som bröder så ska han slå tillbaka. Och du vet, han så här laddar härifrån. Det är som tai chi ungefär bara. Och du vet, jag är så här, ah, jag går och sätter på kaffe så länge. Det är första gången jag har känt mig lite grann som han Neo i Matrix, ni vet, jag bara... Fantastiskt. Tack för att ni lyssnade!